Man kan bara testa om lyden funkar, hvis du klarar att komma ännu närmare. Ja. Sant, du bara säger hallo in där. Yes, yes. Ja, det funkar. Det funkar. Det funkar väldigt bra. Ja, först och främst gratulerar med seger. Förra gången med intervjuade dig så stod du i andra fager. Hur kändes det att vara tillbaka? Väldigt gott. Ja. Och så var det sinnssykt deilig med 3 poäng. Ja. Hur dere startet väldigt hårt ut i första omgång och pressade på. Var det besked eller var det eget initiativ? Nej, alltså jag syns egentligen ja, vi släpper inte till så voldsomt mycket i första omgång, men klarar så liksom få helt övertaget på det då. Så första omgång är egentligen ja, helt ok. Och så följer det i andra omgång med ja, vinner kampen då. När de sätter in första målet känns det lite oförtjänt ut. Ja, alltså det får så vet grejt nog. Det fruktligt slöft av oss på en dödboll och ja, det man måste bara ta självkritik där för det var ett enkelt mål. Och själv så är du mycket driv framöver. Du har ett soloride kor du jag vet inte om det är 3 eller 4 man du runder. Får man se mer av det framöver? Hoppas ju det. Så nej, det var gøy att vara tillbaka och få lov till att ge lite gas i mørkeblått. Det var deilig. Och du har du så du säger själv sen lite av en andra omgång. Hva er beskjeden dere får av treneren i pausen? Nej, vi gör någon justeringar lite sån taktisk. De var väldigt flinke till att köra pressignal på bäck när de spelade ut oss. Så vi gjorde lite justeringar där. Samtidigt så ja, vi var lite mer på framfot och ja, kände vi fick egentligen kampen in i vårt spår. Och nästa kamp Sandefjord 19 juni, är det walkover? Ingenting är walkover i den ligan här. Så vi ska ta restituera gott och så ska vi förbereda oss mot Sandefjord och så ska vi ta 3 poäng där till dessa mål. Kämpe, har du något du kommer på? Angreppsspelet sitter väldigt gott idag. Är det något fokus på att involvera Zlatko och Vetorn i större grad? Nej, alltså som regel så kommer rummen offensivt när man får bra struktur defensivt då. Så när man klarar vinna ball och få satt första ballen framöver i banan istället för bakover. Så klarar man ta det lite ubalans och då har man så goda spelare offensivt att att de skapar ting på egen hand. Okej. Okay, men då tusen tack för intervjun och gratulerar med en nydlig seger och gott arbete. Tack för det. Ja. Var det käckt att vara vikar?